Tjena Marsboer! Ja, nå setter vi traktoren igjen. Og jeg er på vei opp til Stenkirke igjen. Så ta og lemne tilbake den her 6155-an. Det har vært en trevlig opplevelse å få låne den her med 7730. Den har vært på verkstad faktisk. Men det er en fin traktor. Mycket pill och knapper och elektronik ska jag säga. Överlag en fin traktor, men kanske lite för mycket flipp och plopp för min smak. Så jag ska ärligt erkänna att det blir gott att få komma tillbaka i min härliga 7730. Det kan jag inte låta bli att säga. Sen får folk tycka vad de vill om det, men 7730 är, ja, det är en gedigen, det är ett järnspett. Det här är ju lite mer plepp och plopp och så, men alla tycker olika, så är det. Här framme har vi B. Larssons maskiner. Det är en jävla ny Holland återförsäljare. Men jag ska in här för att jag ska leta rätt på lager till harven. Då går vi tillbaka i Old Betty här. Helt underbart! Ja, jag saknar Johnny Hjort 7730. Det hade jag fixat lite små, något mer småfel som var på. Så att, överlag känns det bra. Jag fick tag i lager där på Larssons maskin. Det var bara inget bekymmer. Jag fick tag i bägge lagren. Så nu lade jag egentligen bara hem och skruva ihop den där harven där. Så det är inga bekymmer. Nu ska vi ta och göra en liten annan sväng här på vägen hem. Jag ska åka och hämta upp en såmaskin som har stått hos den bonden säkerhet i 1,5 år. Jag vet. Men då ska jag hämta hem den ändå i närheten. Sen ska vi ta och åka en liten annan väg hem. Så får ni se lite annat när vi ändå åker hemåt. Men ja, det lär bara rulla på ett par mil till så kommer vi bara fram. Så, nu är vi på Apifole och allt det här är Ryftes. Och det är ett stort känt företag. Odlar och desperterar grönsaker. Rakt över, finns även på fastlandet. Ni som ni har kanske sett Ryftes på något så här påsar med morötter, alltså Ryftes. Det kommer härifrån det här området. Och här har vi Fole. Svenska Foder i Fole. Deras anläggning här. Så här har ni ju varit med några last med spannmål faktiskt. I denna mottagningsplats. Och då har ju mottagningsveckorna här. Kör den in här och tömmer. I vanliga fall. Om det inte är så att de har alldeles för mycket spannmål, då får de tippa på plan här på översidan. Jag vet inte vad mycket ni ser här, men här har vi i alla fall Imago maskin. Ni som är återförsäljare med Ferguson här på ön. Då är vi väl hemma igen då. Det skulle ha varit med mer olika platser i den här filmen, men det blev för svart och ja, vi får ta det vid en annan tur. Det kommer fler turer. Och vad det är för såmaskin som jag hämtat upp, det kommer jag hålla er lite på halster, så det får ni se i en annan film. Men ni får ha det så bra, så hörs vi. Tjingeling!